Ja, det är ju väldigt viktigt att vi kan styra Södra på ett klokt sätt från ägarnas sida över tid. Och då har vi sett det som stort behov helt enkelt att fördjupa dialogen kring hur vi styr Södra egentligen. Och det innefattar ju ganska brett angreppssätt på ett antal olika saker. För en del i den ägardialogen vi hade för 2 år sedan, den sa ju det, där var det många medlemmar och ägare som förväntar sig att vi ska ha en mer kontinuerlig ägardialog, och då är detta en del av det svaret så att säga. Jag heter Håkan Larsson och är projektledare för den kooperativa strategin. Ni kommer att se ett antal initiativ här under hösten och våren och vägen fram till nästa stämma kring innehållet i den kooperativa strategin. Vi har börjat på några olika initiativ. Dels pratar Paul om ägarstyrningen, och där kikar vi lite noggrannare på den kooperativa koden, om det kan vara något för Södra att anamma. Paul pratade mycket om engagemanget. Och det tredje handlar om att förstå mer om medlemmarnas, skogsägarnas relation till sitt Södra. Både när man är leverantör, när man är kund och när man är ägare. Jag heter Gunnar Thorn Andersen. Jag är medlem och en av 53 000 ägare av Södra. Jag har min skogsfastighet strax utanför Eksjö, och dessutom är jag förtroendevald. Ja, jag har blivit tillfrågad av valberedningen, och det är nog ett av de positiva besluten jag har tagit. Det har varit oerhört stimulerande och intresseväckande. Jag visste inte så mycket om Södra, visste inte mycket hur det fungerade överhuvudtaget. Och sen fick jag en jättefin utbildning på det här. Jag hade mycket idéer om skogsskötsel och så vidare. Va? Men vad det innebär hade jag ingen aning om. Jag tycker min största roll är att föra fram vad tycker våra medlemmar till styrelsen. Men även att ta styrelsens förslag och idéer tillbaka till medlemmarna. Jag vill att man ska känna sig engagerad i det man äger. Och jag skulle gärna vilja se att den kooperativa strategin förklarar helheten från stocken i skogen fram till slutkunden, kanske i England, som bygger ett hus. Ja, medskicket för alla skogsägare egentligen, det är att man ska ha en målsättning för sitt ägande. Vad vill jag? Och att man tar aktiva beslut och inte tror på sig själv. Tror man på det man gör och vill, då blir det ganska bra, till och med mycket bra. Ja, det är fantastiskt, men det här tänker man ju inte på när man går och röjer i sin skog hemma. Men allt virket kommer från oss ägare, och vi ska ju försörja en industri som genererar bra vinster till oss. Jag heter Nina och är en av Södras 53 000 medlemmar och ägare. Idag är vi här hemma på min gård på Vikbolandet och ska prata lite om vad Södra betyder för mig och mitt skogsägande. Jag har varit skogsägare sedan 2015, och både jag och min syster var intresserade av att ta över gården vid generationsskiftet där, så att vi har fortsatt att driva den här gården tillsammans även om vi har delat upp ägandet oss emellan. Något som jag tycker är väldigt bra med Södra är den medlemsnytta man ändå skapar. Det finns gott om utbildningar man kan gå, det anordnas skogsdagar och andra trevliga saker som skapar lite mer värde för mig som medlem utöver hela upplägget med Södra-modellen och så.
Jag tror att Södra skulle kunna upplevas som attraktiv av andra skogsägare i min generation genom att fortsätta sitt redan påbörjade arbete med att hänga med i den digitala utvecklingen. Samtidigt ska man nog inte tappa den här personliga kontakten, att mötas på plats ute i skogen. Sen tycker jag det är viktigt med det näringspolitiska arbetet och framförallt att fortsätta att ligga i framkant vad det gäller innovationer och nyttjandet av skogen som en förnyelsebar råvara. En av de viktigaste sakerna för mig framöver är att Södra kan fungera som en bra rådgivare för att hjälpa mig att maximera skogens värde både ekonomiskt men också upplevelsemässigt.